Ja, vart fan ligger Elmia? Hjärtligt välkomna folk till en ny video. Vi befinner oss i Jönköping där Elmia, det är, vad är det för helg? Nej, det är någon, vad är det för helg grabbar? Bilmässan. Bilmässan i Jönköping, vi befinner oss i en Volvo Vol 940, en klassisk. Tjena kingen. Ja, men vi tar ett varv. Hej, hej. Ja, gott folk. Vi befinner oss utanför Elmia. Vi är i Jönköping. Det är som kallar det bilhelgen här. Jag vet inte riktigt. Jag har ju bara varit här när det är Dreamhack i Jönköping. Och då är det hålligång och då är det folk här. Då är det gamers och allt möjligt. Nu är det en helt annan typ av mässa här. Andra människor kanske man kan säga också att det är. Det är mycket bilar, mycket raggers och allt det där. Och jag har ju velat testa den här kulturen lite och dyka in i den och se hur det verkligen är. Så jag tänker att vi ska ta ett varv här inne på mässan. Kolla vad som händer. Kasper, du, vi har surrat om det här ett tag nu. Ja, men vi har surrat lite om den här mässan. Det är ju jägarkulturen, den är väldigt poppis nu. Ja, exakt. Vi var ju här igår och bara smygstartade lite och kollade igenom lite hur det är. Ett jävla liv. Ja, ett jävla liv här va. Så vi tänker att vi ska in, kika på lite bilar. Kolla vad folket går för, hur taggar de är. Kanske ta några varv. Ja, och jag finns, det är många som pratar om A6. Ja, går några rykte. Det går några rykte där, så det ska bli intressant att kolla vad som finns där också. Ja, häng med in för fan, nu drar vi in. Det går ju rykten om att Kalle och Felix från Odif är här. De har ju sin R8 där, vi ska dit spana på den, slå ett getöga. De är där nere. Vi drar till Odif, häng med. Tjena! Ja. Och nu har du dött på där och ska mecka med däcken. Men vad får det vara idag? Det går ju rykten om ikväll alltså. Vi ska spela ikväll, det är kul. Finns mobilskalen kvar? De finns kvar. Passar någon den här? Vad är min telefon? En 13, tror jag. Nu blöder jag. Det här är finaste då. Det här är stuk. Ja, men kolla här. Lite med hälsa. Allt kan vara. Vi ska ut nu och kolla vad som händer här ute. Här i hallen är det mycket montrar. Odiva står där och säljer lite skal, stuk och Alcantara, RS och grejer. Det är kul. Nu ska vi ut och kolla Raven här. Går du utan alltså? Fy helvete! Klarar de igen här snart nu? Taggar det. Fan, vi är taggade på att hålla på med den här skiten själv nästan. Jag vill vara i avgasröret. Vi är för långt ifrån. Jag vill vara blackonen här. Alltså det här är ju professionella sladders. Sladdare, eller säger man så, drifters. Det här är inte ragg, epa-ragg, utan det här är en annan grej. Det finns olika kategorier av den här bilkulturen då. Otroligt många, jag kan inte så alla. Men vi har ju raggakulturen, sen har vi den här driftingkulturen, sen har vi den här gamla gubbarkulturen, du vet, alltså coola, gamla, fina bilar. Sen har vi de här sportbilarna, sen har vi, jag vet inte, har jag missat något? Det finns lite fler kategorier va? Sen har vi bara vanliga bilar. Vi signar en doja här nu. Andra också. Ja, andra också. Jag ska signa här med. Vart vill du ha den då? Jag tänker, du kan dra den här på sidan med Nike. Ja. Fan vad rena skor du har. Ja. Tack så mycket. Där är vi boys. Snyggt. Nu ska jag slå 7 minuter och någonting. Nej, vänta. Han inte gjort det samma med mig. Då måste jag göra samma med dig också. 3, 2, 1. Nej, jag visper en Theo. Så är det. Det ser faktiskt jävligt bra ut hittills. Och så är det bara börja vispa till. Snurra, ja. Sitter han i här? Ja. 1:30 nu. Hej, du har det. 10 sekunder till. 52. 53. Kom igen, Theo! 54. 57. En gång. Ja.
inte. Vet du vad du vill i båten? Det är kontrolleringar. Nej, men det är kontrolleringar. Ett första paket. Och jag sa det. Nej, det är bra, det är bra. Gratulerar. Samuel. Okej. Okay. Okay. Hur fan, du körde vispen då? Håll i den och så vispar du. Håll i skaftet och vispa. Jag trodde det var Dreamhack. Är det utgången ikväll nu då eller? Nej, vi får se. Vi tänker springa runt fulla här ikväll tror vi. Så det är... Du får catcha oss om du kan. Om jag kan! Vi har gjort det förr, eller? Ja. Då. Vi har kört ett varv då, för fan. Det var trevligt där inne. Det är mycket coola bilar, jävligt häftiga bilar. Man blir taggad på att skaffa något coolt liksom och bygga om. Men det, jag är inte riktigt den personen. Så vi får se vad vi gör där. Men så jag lägger till nu. Nu har vi varit inne på Elmia. Vi har gått igenom typ alla montrar, kollat på feta bilar, kollat på drifting och så vidare. Nu har vi sett det lite mer seriösa delen där. Nu laddar vi upp batterierna inför A6 ikväll. A6 ikväll! Vi ses på A6! Ska du ha med bilarna? Ah, ja. Ja, jag tar bilen dit. Det ryktas ju till och med från ordningsvakterna att det kommer bli grisigt så in i helvete på A6 idag. Och jag har aldrig varit där när det är liksom Elmia, den här bilhelgen och stök. Jag vet inte vad jag ska förvänta mig. Men det går ju rykten. Jag säger det går ju rykten. Så vi drar hem, käkar lite, laddar batterierna. Ses så där. Vi är då på A6 Center i Jönköping. Där har folk snackat om hela dagen. Vi är hit vad ska komma. Det är någon bilträff här. Det är fester. Folk dricker alkohol. Ja, jag menar riktigt. Kolla här. Tjena! Hallå där! Tjena, tjena! Tjena! Vad fan! Nej, för man är ju inte det här. Åland! Ja! Vad är det? Det är hur många som helst där inne. Är du? Är det en bra blomma här? Du, Den här bilen. Ja. Det här kommer från Örebro. Jävlar. Här är redig jävla syn på bil. Det här har varit med många, många år. Ja, det är bra. Oh, jag har med det gjort. Hoppa in där. Jävlar du, här är en god. Här har vi laddat med muggarna. Så det är bara att fylla på här för fan. Vi köper på marken. Ja, på marken. Är det 24? Ja. Är det 24? Är det så? Vad gör vi? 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 Vi fulla och efter det ska vi ta hem och knulla i min säng. Jag sänker hem dig. Vad heter kanalen nu? Jaha. Sampe vet vad. Men Sampe? Ja, jag har hittat ett hus som jag vill in i. Här har vi det. Här. Här är hemma kvarten! Riktig jävla hemma fästare! Oj! Vad var du säger?
Jag älskar Dish för att tick med rostiv och bött 740. Ha det gött, hej! Tjena, tjena! Vilken jävla kärra! Här mår ni bra, har ni stått här länge? Ja, vi har stått här länge. Ja. Försöker ni ta er ut därifrån? Nej, vi ska in en sväng. Ni ska in en sväng? Ja, du, jag kommer att kika på kärran då. Jag ja, som ni ser, folk är helt jävla skogstoka på den här parkeringsplatsen. Så jag tänker att nu ska vi gå och intervjua lite folk. Kolla vad fan de gör här. Vad är deras kärlek till bil? Och vad tycker vi om raggare? Eller vad tycker de om raggare? Och allt möjligt skit. Häng med för fan. Kom här nu. Hallå där. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Hallå där. Det är en fin jävla bil ni sitter i. Ja, det är magiskt. Är det din? Nej, det är hans. Ja, det är din, okej. Okay. Nu, jag bara har en snabb fråga. Ja. Vad är det som för er till A6? Drägg. Ja, ni är här för röjet alltså? Ja. Inga tjejer eller så? Nej, jag har ju tjej. Du har tjej? Ja. Nej. Nej, nu ljuger du. Nej, hon sitter där. Okej, hon sitter där. Ja. Jävla, kan vi konfirma det på något sätt? Ja. Hallå? Hallå? Åh, jävla. De är tillsammans. De är tillsammans. Det är bra, Kingen, det är bra. Ja. Vi kör en bil. Tjena, är det bra med dig? Ja, du, jag har snabbt frågor. Ja. Vad är det som för dig just till A6? Vad gör du här? Inte en aning. Jo, men någonting är det. Ja, var med vänner. Ja, jag skulle upp hit. Ja, okej. Okay. Ja, supa lite. Ja. Hänga med, ja, med andra bilister så att säga. Är det mer kaos? Okej. Okay. Är det mer kaos i år än förra året? Jag vet inte, jag var inte här förra året. Nej, det här är mitt första år faktiskt. Vad har jag förväntat mig här? Jag kom precis hit. Massa svin bara. Svin? Ja. Kommer du svina någonting? Nej, vi ska hem snart. Nej, vad fan. Vi har långt hem. Ja, var bor ni? Halmstad. Halmstad? Ja. Fan. Ja, jävlar du. Ja, jag får önska er lycka till alltså. Kul att ses. Hej. Ja, vart fan ligger Elmia? Det undrar jag fan också. Ingen aning, Kegel. Ingen aning. Här går ju raggen. Här går raggen. Ska hoppa in igen. Hallå, hallå. Vakna. Vakna. Tjena, tjena. Nej, jag dricker. Tjena, tjena. Ja, för fan. Här sitter vi. Okej. Okay. Ja, så jag hoppas nu. Det är Abbe som klipper. Är det Abbe som klipper? Det är Abbe som klipper. Abbe, för fan låt mig vara med på denna snälla jag ber dig. Alltså jag swishar. Ja. Jag har mycket pengar nu ska jag ha. Vad jobbar du med då? Jag ska gärna på en. Ja. Jag tror detta är nog min ledare då, första, det, alltså på ett helt år. Är det så? Ja, annars jobbar jag. Jag har inte druckit på ett helt år. Och då dricker du HB det första du gör? Ja, när man dricker. Är det så? Går, ja, men vad fan, allting annat är så dyrt. Ska du gå till systemet och handla för fan? Det blir mig för fan ruinerad. Ja. Stopp för min två! Tjena! Helt sjukt! Ja, jag sitter jag, Kinge. Är det bra med det? Det är bra. Ja, är det nischura eller? Ja. Ja, vänta bara. Är det nischura? Ja, det är det. Ja. Det är ett riktigt jävla sot, jävel då. Hörrni, det är hemskt, nu ska jag, tack för att jag fick värma med. Nu ska jag kliva ut och utforska världen här. Det är fan nyårsafton idag också. Tjena! Tjena! Hallå där! Nu kör dubbel, Akimbo! Akimbo! Hallå, det är fucking cool! Tjena, kom igen! Alla i framsätet är däckade. Ja, det såg vi på bilen. Är det HB? Det är HB. Fy fan, ursäkta jag hela. Sitter de där inne i bilen eller? Är det HB? Vad gör den här bilen 0-100 då? Han går på 13 dagar och så. Fan du, den här är ju king alltså. Det är en stege på taket och grej. Fort som fan går han. Ja, vad är det? Fort som fan går. Det är bra. Vad är grejen med alla snoppar överallt? 666 som räcker på. Jag hoppar inte in i den här bilen. Aldrig i mitt liv. Vad är det bästa om älgen då? Alla jävla drägg. Det här är inte okej. Okay. Det är inte okej. Okay. För det första, de här pantar man. Vad är det skräp? Som bara ligger här. Vem ska plocka upp det här? Är det kommunen eller? Tjena! Hallå där! Får
jag vara med på bloggen. Ja, ja, ja. Lovar att om, du har, om du har något vettigt att säga. Okej, okay. Jag lovar er att det finns ingen bättre burgarbedömare än den här gången. Ja, den är bra, den är bra. Den här är med. Den här är med. Den här är med. Den här är med. Bomben! Vän i bomben! Det är nästan kul. Slå i sönder bilen. Han slår ju för fan sönder bilen och håller på så här klappar och grejer. Är det grill här? Är det en Weber? Vad är det för grill ni kör då? Det är Biltema! Alltså, det är Biltema! Det är Biltema! Det är Biltema! Ja, ja, för fan. Det är så här långt! Vi ska smasha lite högrevspuckar här då! Okej, okay, då. Okay, grillar vi då! Vi låter den ligga och marineras lite! Det är marinerad! Låt den ligga där! Marinera. Har vi något tändväskor? Ja, jag har! Ja, men på med lite öl! På med lite öl! Det där är bra! Lite A-bro, lite A-bro! Då har vi marinerat köttet här! Det vi gör nu, det är att vi tar... Du ser hur jag håller här. Nu tar jag min vänster hand och så trycker jag. Och så trycker jag. 3, 2, 1. Trycken! Bra! Där ja. Där ja. Ja. Nu är problemet här. Vi har inte så bra värme här. Men nu kommer det in. Det blir fanerat burgare! Den här burgaren kommer inte bli så jävla kul. Det är den här burgaren som är. Ja, vem har tagit dunken? Jag tror inte den där blir bra. Nej. Vad i helvete? Nej, det är inte om mig. Det är inte om mig. Nej, men jag gick inte som planerat va. Man har ju smashat bättre att börja i sina dagar. Men vad fan. Om man är en Biltema grill. 10 spänn att jobba med. Och ingen kemetyr. Klart som fan det inte kommer gå bra. Jag åkte taxi från Stockholm till Jönköping. För både buss och tåg var inställd. Så det var tungt att ta taxi. Det är inga problem. Det är inga problem. 6000 ish. Här har du kvittot. Här har du kvittot. Kvitten så är det på iten. Men varför gjorde du det? Varför då? Jag tänkte det går alltså, till Jönköping. Bussen. Alla bussar var... fullbokade och tåg allt var fullbokade. Men, och vi var tvungna att åka tåg. Men åker du till en bilmässa utan bil? Ja, alltså bilen gick sönder efter vägen. Nej. Problemet är att vi är här för att dricka egentligen. Bilarna är bara ett plus. Har du plats här igen? Ja, hopp in på andra sidan! Hopp in på andra sidan! Det är bara på en grabbar. Hallå! Det är någon till där. Det kommer några till då. Det kommer någon extra till. Finns det plats? Ja, verkligen. Jag har varit samt. Hoppa in. Hoppa in här. Hoppa in för fan. Simon! Simon! Samman på en bilen! Ja, okej. Vad är det för någonting jag kommer upp med här då? Är det el? Vad är den ifrån? Härifrån. Okej. Ja, för fan. Det är en blå ton. Ska vi skåla där med den också eller? Skåla med den. Vad dricker du då? Ja. Här är det killen som ligger och sover där inne i hörnet när han vaknar upp i morgon. Jävlar, vad är det? Simon! Det finns ingenting som väcker han då. Vad är det för vänster här då? Och då är det en bra grej! Jag måste ha jackan! Det är så jävla kallt! Alltså det är helt sinnessjukt! Det är en enorm spänta! Det är Vad fan hände igår? Helvete, vi är kvar på A6. Jag minns inte vad som hände igår. De kom med någon dunk, någon vit dunk. HB sa de eller vad fan det hette. Det är provsmaken, sen är det kolsvart som inte är minne. Alla är ju fan stuckit därifrån. Hallå, vad fan är det? Ja, det var väl det året. Tack som fan för igår, det var jävligt kul. Tjena! Här var jag för några timmar sedan. Eller jag vet inte hur många timmar sedan det var, ingen mobil på. Och då var det stökigt som i helvete. Man kan ju tro att det inte var någon bilträffar igår. Det är fan helt jävla tomt. Det är fan städat här. Här ser man spår. Här ser man spår av...
tycker om takboxen? Du? Den var jävligt fin. Är det du som har gjort den? Ja, det har jag gjort själv. Ja. Tjena boys. Men vad är det här för kar då? Det är en E39. 325 i. Ja, ja. Vad fan är det här då? Ja, alltså det är vanligt en händelse i vinter. Ja. Med en annan bil. Ja. Det är liksom, de ville pussas lite. Ja, det är sånt som sker. Ja, jag tänker det med. Nej, schysst. Va? Men då blir vi tillbaka till Gotland då. Ja, vi åker om ett par timmar. Ja. Med båt. Här är en Volvo-matt om hon skulle vilja ha den. Ja, du, det är nog inte den. Oskar, du har ju Volvo. Är har, ni sett, ja. Har ni sett Hasse uppe i... Hasse, han hänger där i stolpen. Se, det är en sexdocka som hänger där. Hängde upp han igår. Han är ännu kvar. Ja, jag ser han. Ja, men titta där. Där hänger han ju. Är det ett par korvkallingarna på sig? Det är biltemakallingarna va? Ja, han släpper ihjäl sig. Ja, ja. Ja, men han ligger kvar. Han hänger där. Ja. Får vi se hur länge han är kvar. Får vi se hur länge han är. Ja, det hade varit nice om man är här till nästa år också. Ja, ja. Om inget annat så köper vi en till. Ja, okej, okej, ja. Jaha, här har det hänt någonting va? Här är någon stappat sönder ett fönster som vi kan se. Huvuden här i trås också. Det är för fan blod på BB-märket. Blod här, det är blodfläckar. Grillen är paj. Räggplåten fram är borta. Ligger en Coca-Cola-burk på taket. A6 2023 då. Rest in peace. Räggplåten bak. Också försvunnen. Vet du vad? Rest in peace till du som har den här bilen. Jag är med dig hela vägen. Jag finns i DM om du behöver snacka. Summan och kardemumman. Det var en jävligt stökig helg. När vi fått uppleva lite av den här kulturen. Det var jävligt roligt. Jag har kommit fram till en slutsats. Att de här EPA-raggarna, eller vet inte vad EPA, de här raggarna, bilraggarna, de här kulturen, Volvo och fan det allt är, Strög och sådär. Det är jävligt trevliga människor. Alltså, av det jag kommer fram till. Alla var otroligt, otroligt trevliga. Schyssta, sköna, roliga, folk bjuder på sig själva. Vem fan står på en parkeringsplats och dansar med långhylsa i vänstra hand? Nej, det ser man inte så ofta. Men det gör man här på A6 under Elmia bilhelgen liksom. Jävligt kul och vi får se, jag kanske kliver hit nästa år också. Kan bli kul, kan bli kul. Och jag har ingen aning hur den här videon har blivit. Och alltså, jag fick höra två grejer igår. Jävligt mycket, jävligt mycket. Första, vad fan gör du här Sampe? Du hör inte hemma här, du ska inte vara här. Det fick jag höra. Jävligt tråkigt. Jag får vara om jag vill. Den andra grejen, fan vad kort du är i verkligheten. Kom igen nu, har jag sagt att jag är lång? Jag är 1,83. Det är sista gången jag säger det. Ingenting annat. 1,83. That's it. Och vet du vad? Det är inte kort. Det är lite av medel va till och med. Vad är medel? 1,79, 1,80 kanske. 1,83 ja. På en bra dag. 1,84,5 kanske. Så nu är vi... Men det är fine. Det är fine. Ni som har sett det. Det är för att vi filmar så här. Ja. Annars ska vi filma så här. Ska jag lita ut nu eller vadå? Nej men lägg av. Vet du vad? Jag säger som Marcus säger. Skit ner. Vi ses och vi hörs. Hej på er.